Idag så testar vi och kör lite modden. Vad kör du för lek idag, Jorios? Jag kör den här gamla klassiska millleken som jag har försökt fixa lite med. Gött, gött. Och... med lite söta krabbor. Krabbor, krabbparty. Ja. Och gött. Och jag spelar en blitzlek helt enkelt. Spelar massa gratis grejer och billiga saker och dödar dig helt enkelt. Vi börjar med att kupera då. Gillar och kuppar, vet du. Det känns viktigt på något sätt. 12. 14. Vill du börja? Jag kan börja. Bra, 7 då. Lägger jag ner en blå mana. Tappar den. Och så lägger jag ner min första krabba. Jag lämnar över turen till dig. Då drar vi ett kort. Så spelar vi Scalding Tarn. Jag kommer fetcha, kommer jag göra. Jag kommer hämta en Steam Bands. Vill du kuppa? Kan jag. Så en mana, spelar jag Soulscar Mage. Yeah. Så passar jag turen. Tappar jag upp. Har ett kort. Oj. Så lägger jag ner ett land. Får du slänga tre kort. Lämnar jag över turen till dig. Mm. Tappar upp. Drar ett kort. Det är en Fairy Islet. Kommer jag spela en Mana More Force. Jag kommer göra en blå, en röd. Kommer jag göra. Då får vi en Prowess Trigger på den. Så kommer jag dra ett kort på den. Jag spelar en Lightning Bolt till din krabba. Ja. Två Prowess Triggers. Så kommer jag spela en Mishra's Bubble. En trigger till. Sen så kommer jag gå till combat. Då slår jag för 4. Och innan skada så vill jag spela en Metagenic Growth. Betala 2 liv. Då kommer jag alltså slå för 5, 6, 7. Aj! Sen är jag klar för min tur. I början på din upkeep så kommer jag knäcka Mishra's Bubble för att titta på ditt översta kort. Ja, då vänder jag upp det här. För jag kommer ändå dra det sen. Drown in the Loch. Ja. Då tar jag upp den handen. Då har jag 2 mana. Lägger ner en Mesmeric Orb. Titta min grav. Jag funderar lite på om jag ska göra något tokigt. Ska titta lite. Jag tar en Surgle Extraction. Ja. Då får jag titta på din hand. Och jag får titta din graveyard och library. Och jag vill ta bort alla... vad heter det där kortet? Mana More Force. Ja. Och så tar vi dem. Så, där. Sen lämnar jag över turnen till dig. Tappar upp. Och då har jag tappat upp 3 permanenter. Då får jag milla 3, va? Yes. Millar en Stormwing. En Unholy Heat. Och en Monastery. Dra kort för rundan. Kommer spela Expressive Literation. På 3 första. 1, 2, 3. I Exile så kommer jag lägga Fairy Islet. Lägga den längst ner och den här på handen. Jag kommer spela Fairy Islet. Jag har då att spela en Bolt i dig. Jag har 10 kvar. Så kommer jag slå dig för 3. 1, 2, 3. Passa du bra. Då millar jag 2. Och så drar jag kort. Och så lägger jag. Sen betalar jag en svart mana. Little pushar den. Sen så lämnar jag över turen till dig. 3 permanenter. 3 mil. Dra ett kort. Scalding Tarn. Kommer fetcha. Väntar ett mountain. Det blir tomt här. Inte mycket kort kvar nu. Bra. Spelar en Sprite Dragon. En mana, en röd. Spelar jag en Soulscar Mage. En röd till. Spela en lava dart dig, en skada. Ja. Då kommer jag få en counter på den. Bygga in från haste. Slå för 2. Yes. Så är det du. Smillar igen. Och så drar jag ett kort. Så dödar jag den. Sen lämnar jag över turnen till dig. Så det är 4 mil. Oj, 3. 4. Så, drar kort för rundan. En mana. Spela Dragon Rage Channeler. Sacrificea ett mountain kommer jag göra. Och då kommer jag exila lava dart och göra en skada i dig. Och så kommer jag slå dig för 2. Alltså passa turen. Jag tappar upp 2, då slänger jag 2. Och sen drar jag. Jajamän. Ja, jag dödar en i alla fall. Mm. Och sen så lämnar jag över turen till dig. Och så dör jag. Ja. På grund av att jag inte får någon mana. Annars hade det nog varit lite roligare. Yes. Sådär. 1-0. 1-0.
Ja, då har vi kört första matchen här. 1-0 till mig då då. Och jag antar att du vill börja. Ja, jag kan börja. Jag hoppas jag får lite mana här då. Jajamän, vill du kopiera min lek? Ja, det vill jag självklart göra. Vill du det? Mm. Då börjar jag med att lägga ner en blå mana. Och så lägger jag ner en krabba. Och så lämnar jag över turen till dig. Mm, dra ett kort. Spelar en Scalding Tarn. Och crackar den. En mana, Monastery Swift Spear. Går till attack. Vill du blocka? Det vore ju sjukt om du har någon instant som är utan mana, tänker jag. Mm. Ja, men jag blockar väl, det gör väl ingen om du vill döda den. Du blockar den? Ja. Ja, då händer ingenting. Är du? Ja. Jag betalar en blå, lägger ner en krabba. Två krabbor? Nu har jag två krabbor, kul. Och så lägger jag ner ett vattland. Då får du slänga sex kort. Sen betalar jag en svart och så slänger jag två åt sis och så får jag två i skada. Mm. Oj! Vilka stora biffar du hade i handen. Jajamän. Nej, men om jag... De här gör ju jätteont om. Det gör de. Du kunde betala med liv där, ja. Jajamän. Ja, men... Vad jobbigt det blev allting. Mycket skit du hade på handen kände jag direkt. Nej, men vi slänger bort... Dra... Gens tar vi bort. Sen så lämnar jag över törnen till dig. Mm. Den Scalding Tarn. Och fetchar vi en... Ja, vi tar en Steamant. Går till combat. Går in med den. Så kommer jag spela med Tenic Goat. Betala två liv. Då får jag tre, va? Det blir fyra. Fyra. Mm. Second main, två mana. Eftersom jag spelar en instant, spelar jag en Stormwing Entity. Ja. Kostar den två mana istället. Då skriver jag två. Mm. Fast du då? Då tappar jag upp. Mm. Jag har kort. Sen så betalar jag en blå. Lägger ner en krabba. Och sen så lägger jag ner ett land. Får du slänga nio kort? Ja, chockar du in den. Så är det två skada. Nej, men det jo, men vänta, så tänker jag här. Nej, det behöver jag inte göra. Så jag låter. Sen så lämnar jag över törnen till dig. Spela hans Scalding Tarn. Fetcha. Hämtar ett mountain. Jag vill gå till combat. Mm. Jag slår in båda. Ja. 3-3, 1-2. Ja. Ja, men du får gärna slå ihjäl en krabba om du vill. Så jag blockar den där. Du blockar den? Ja. Innan skada. Då vill jag spela en Lightning Bolt till dig. Mm. En, två, tre. Då har vi en Prowess Trigger på båda. Yeah. Sen kommer jag spela en Metagenic Growth här. Tal två liv. Yeah. Då har vi två Prowess. Så de här kommer slå för 5, 6, 7 kommer han göra. Och de här kommer bara slå ihjäl varandra. Eller den kommer slå ihjäl varandra. Second main. Mm. Spelar en Stormwing till då. Jajamensan. Skriar två. Passar över till då. Ja. Yeah. Dra kort. Mm. Lägga ner den för att slänga sex kort i alla fall. Det är alltid kul. Jag hade ju lagt en lightning bolt längst upp. Mm. Jag är nog körd ändå i Not of Flying. Mm. Så det är sex skada garanterat om du inte får dö på någon av dem. Ja, och det får jag inte. Så att, jag är klar. Så du är damm.